mycket. Behöver ni hjälp med någonting så kan ni alltid hitta oss där. Men annars då önskar jag er en fantastisk resa och hoppas att ni njuter av den här härliga utsikten. Och tack för att ni väljer att resa hållbart med SJ. Jag tänkte att jag ska i värsta städer. Det är första vi är där.